innan att jag kom till Sverige. Jag var helt chockad eftersom jag hade sett mycket svårigheter på vägen hit. Jag trodde att det fortsätter hela tiden när jag är som en flykting i Europa. Min bästa ögonblick i Sverige var när jag kom fram till Stockholm och jag var i T-centralen. Jag träffade de personalen som jobbar och de ger mat till flyktingar och pratar med dem. Det var nästan varje dag vi åkte tillsammans med mina kompisar från läger till T-centralen. Vi fick mat och pratade med dem och då vi satt på stolar och tittade på dem. Jag kunde se att de var som fina gula fjärilar som var full av kärlek. De flyger och sprider kärlek. Det var onsdag efter middag och jag hade precis slutat för dagen och satt i kafeterian. Plötsligt kom rektoren och sa att min affärsidé hade gått till final i ungföretagsamhetstävling och att jag skulle få åka till Göteborg och presentera den. Jag kände mig otroligt stolt över mig själv. För en ungdom som har varit i Sverige i bara 1,5 år är det väldigt stort. Den där känslan kan jag aldrig glömma. Jag hade hopp och jag tänkte på framtiden. Vilket var ditt bästa ögonblick i Sverige? När jag lärde mig skriva mitt namn. När jag kommer ihåg den här dagen skrattade jag. Det var på morgonen den 12 maj klockan 8:30. Jag skulle precis ha sista provet i matte. Jag fick ett sms från min god man om att jag fått besked om min ansökan. Men inget av oss visste vad det är. Jag tänkte bara det kan vara ett negativt besked. För att många av mina vänner fick nej på ansökan. Jag kände mig svag och hopplös. Sen såg jag ett till sms. Bara blundade. Andas in. Liv. Andas ut. Inget mer. Första dagen i skolan, jag ska äta lunch. Sen gick in i borden till salat. Jag tänker i Sverige bara i lunchen att äta salat. Jag och två pojkar samma från Afghanistan varandra skratta och varför den i lunchen i Sverige äta salat. Och sen en pojkar jag känner i kamp säger till mig, Muhammad Ali, varför du äta bara salat? Jag säger till han, där bara salat finns inte mat. Han säger, den finns andra sidan. Jag var mycket nervös och jag var mycket oro. Vad är för min beslut? Vad händer? Och så småningom jag gick till Migrationsverket. De ropade mitt namn. Vi gick in i ett rum. Jag såg att det var några papper och ett brev. Hon sa att gratulera, du får uppehållstillstånd.
men jag känns på en gång att jag är mycket lycklig i hela världen. Och sen efter det hon sa att du får ett tillfälligt uppehållstillstånd. Mitt kroppen började skaka och svettigt. Jag visste inte vad ska jag säga, vad ska jag göra. Och hon sa bara att du måste bevisa vem är du, vart kommer du ifrån. De sa att när du blir över 18 år, vi ska skicka dig tillbaka i Afghanistan. Jag ser min framtid blir mörkare och mörkare. Det var en vanlig torsdag och då vi åt lunch tillsammans där min kompis sa att han hade fått tid hos polisen. Och då han sa att jag kommer om 2 timmar men kom aldrig tillbaka till skolan. Och jag fick ett meddelande från honom där han sa att polisen fångade honom och att de ska deportera honom. Och allt förändrade sig och vi hade planerat att börja gymnasiet efter sommarlovet. Jag kände mig ledsen och ensam och rädd. Jag hittade dem i ett litet rum med 3 vakter och då jag bad dem att låta min kompis komma ut eftersom vi hade prov imorgon. Men de lyssnade inte på oss. När min kompis var i förvaret, jag träffade honom 2 gånger. Han var jätteledsen och han var inte som han var förut. Han var liksom urblikt. Och han saknade mycket där ute och frågade mig hur är det vädret. När jag ser mina vänner bli deporterade tänker jag på mig själv och ställer mig i deras situation. Att bli deporterad är det värsta som kan hända mig. När jag tänker på det blir jag jätteledsen och mycket besviken på allting. Jag ser ingen framtid i Afghanistan och livet är värdelöst där. Det finns ingen som vill bry sig om barnet och tänker på deras situation och liv. Det finns ingen framtid, inget positivt, utan allting är negativt där. Jag fick en bit i skolan, jag är jättearg. Jag har problem den i skolan. Jag känner inte lärare och elever. Jag har inte kompisar den i skolan. Andra elever sitter på andra sidan. Skojar varandra, pratar varandra. Jag bara ensam på stolen sitter och bara tänker. Jag har många frågor till politiker. Varför behöver ensamkommande byta i skolan och familjehem och boende? Många av mina vänner får avslag av Migrationsverket fast det inte är säkert i mitt hemland. Mitt mest oroliga ögonblick i Sverige var när jag skulle fira min kompis födelsedag. Han fyllde 18. Vi skulle fira. Men han sa att han inte ville. Han hade fått avslag. Jag visste inte vad jag skulle säga till honom. Det fanns inga ord.